Jag gick en dag till donken och sugen på kött. Men köttet det var stekt, vad fan det ska vara. Kött till middag och kött till lunch. Kött till frukost och kött till brunch. Jag gillar kött. Jag och mina vänner, vi brukar lika gå. Hänga vid en köttis för att ner malt nötkött få. Sen gärna lite soja på. Kött till middag och kött. Kött till frukost och kött till brunch. Jag gillar kött.